Alltså Jerusalem är en väldigt populär bit ute i världen där och den dansas sällan vad heter det i sin helhet utan det dansas bara halva biten så, och det är det som vi tränar nu och så fortsätter vi med andra halvan sen när vi tycker att vi har den här delen i benet och sedan så småningom så tar vi hela biten. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 och 4, 1, 2, 3, 4. Så där, vikten på högra foten då och så fortsätter vi upp. Så börjar vi nu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Oh.
det var det.